Välkomna tillbaka. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på några olika plugins till WordPress. Det finns fantastiskt mycket plugins till WordPress. Jag kollade alldeles nyss. 14 122 var publicerade på wordpress.org i alla fall. Sen finns det ju många, många fler. Jag vet att jag har gjort en drös som jag aldrig någonsin har laddat upp. Så antalet pluggar är det inget fel på. Det finns hur många pluggar som helst och det finns jättemånga pluggar som gör samma saker och alla tävlar om vilken som är bäst på det. Det här som jag tänkte vi skulle gå igenom nu är inte de bästa, men de är bra. Vi kan inte testa alla plugins som finns, så väldigt många plugins sprids på grund av rykten om dem. Så jag tänkte vi skulle ta och kolla på lite grann utav alla de plugins som finns i alla till WordPress. Som ni har hört, jag tror det är bra om man har hört talas om det i alla fall. Om vi börjar med plugins som har med själva contenten att göra. WP Greetbox, det är en plugg som gör att om du kommer till en hemsida och då kommer dit på grund av att du har klickat på något länk i något slags socialt nätverk. Om du har klickat på en Facebook-länk eller en Twitter-länk eller från någon dagstidning eller sådär, så kan då WP Greetbox ta reda på det här och kanske skriva en liten välkomstruta så att besökare som kommer till sidan för första gången via något socialt nätverk till exempel kan få en liten introduktion om vart de har landat så att säga. Popularity Contest är ett jättebra plugin. Om man driver en sida så är det väldigt intressant att veta vilka delar av den här sidan är mest populära. Om du har någon sida som är helt oanvänd så kanske du inte behöver lägga så mycket energi på den sidan, medan om du har någon annan sida som är extremt vanligt använd så vill du kanske göra den extra bra. Om du leverera reklam via en hemsida så kan det vara väldigt bra att veta vilka sidor folk besöker. Polldaddy är ju ett gammalt bekant företag som har sån här polls på agendan. Polldaddy är en plugg till WordPress som gör att du får hela Polldaddy-funktionaliteten till din WordPress-sida. Om du vill göra enkla undersökningar som till exempel vilken glass är bäst i sommar och har några alternativ på det där, så är det bra bara att använda Polldaddy. Det är jättebra och jättesmidig plugg för att hantera sådana där små undersökningar. En annan bra plugg är en som heter WP Post Ratings. Det kan vara bra att ha någon slags betygssystem på dina olika poster så att de som är där kan rösta på hur bra de tyckte att inlägget var. Om du till exempel har skrivit någon förklaring till hur man gör någonting i Windows eller vad som helst, så kan det vara bra att veta om och få lite feedback på det, om folk tyckte att det var en bra förklaring eller en dålig förklaring så att säga. Så där har vi några plugins som hanterar själva innehållet på hemsidan. Vidare då så finns det ju naturligtvis en stor lust att involvera olika typer av media på hemsidan. Jag tänkte vi skulle ta och titta på lite media-plugins som finns. Om vi börjar med bilder. Det är ju jättepoppis att kunna ha bildgalleri på sin WordPress-sida. Där skulle jag rekommendera ett plugin som heter NextGen Gallery. Det är ett jättesnyggt och jättesmidigt bildgalleri som man kan använda till WordPress. Vidare, för att visa upp enstaka bilder på en hemsida på ett väldigt, väldigt snyggt sätt, ska jag rekommendera en plugg som heter Fancybox. Fancybox kommer själv att ta hand om att göra thumbnails och mellan stora varianter och stor högupplösta varianter av alla bilder. Den ser till att med hjälp av Ajax göra snygga zoom-effekter och allt möjligt. Fancybox används på jättemånga olika webbsidor idag. Du kan till exempel välja mellan 30-40 stycken olika zoomningseffekter och sånt där. Så Fancybox är jättesmidigt för att visa upp enstaka bilder. Om inte YouTube-inbäddaren dög som vi gjorde här med shortcodes, så finns det ju många fler varianter att välja på. WP YouTube Player tycker jag personligen jättemycket om. Du kan
med enkla mått skriva hur stora videofilerna ska vara. Du kan välja vilka delar av spelaren du vill ha med och så vidare. Så där har vi lite pluggar för att hantera media av olika slag. Någonting som är naturligtvis väldigt välkommet är nya bra pluggar som har med administration att göra. Här har vi några bra. VPDB Backup som, hör häpna, gör backuper av din databas. Man kan inte få för många backuper av WordPress-databasen eftersom hela sajten ligger lagrad i just WordPress-databasen, så vill du antagligen ha den på ett säkert ställe. Maintenance Mod är en bra plugg som ser till att försätta hela din sajt i sån här underhållsläge. När du kommer till sidan presenteras du av en stor fin skylt där det står att för tillfället är det arbete som pågår på sidan. Man kan fortfarande logga in på sidan, men bara om man har administratörsnivå till sidan. Vanliga besökare eller editors eller authors, de får då vänta på att maintenance-läge har blivit hävt, så att säga. Så Maintenance Mod är en bra plugg för sånt där. En lätt humoristisk plugin är en som heter Shockingly Big IE6 Warning. Den är lika bra som den är humoristisk. Den visar upp en jättestor varningsruta för att folk använder Internet Explorer 6. Jag har personligen inte sett den här varningsrutan på herrans massa år, av den enkla anledningen att Internet Explorer 6 är väl knappast någonting som kan rekommenderas längre. Vidare, Google Analytics for WordPress. Google Analytics är ett härligt verktyg. Du använder ditt gratis konto på Google för att koppla Google Analytics till en viss sida. När du har gjort det så kommer Google Analytics att samla in metadata om sidan du har pekat ut för övervakning, och du kommer via Google Analytics att kunna få snygga grafer och pie charts och allt möjligt vad det gäller besökarstatistik på den här hemsidan. Google Analytics for WordPress är en trevlig plugg som ger dig den här bryggan utan att behöva gå in och editera i några filer överhuvudtaget. Vad det gäller spamhantering så är det inte så många brottare i den matchen faktiskt. Akismet följer ju med i grundinstallationen av WordPress och den gör sitt jobb så himla bra att det finns nästan ingen anledning att ha något annat. Om vi däremot önskar något annat så har vi då till exempel Really Simple Captcha, som är en plugin som ger, ni vet, en sån här irriterande ruta där man ska bevisa att man inte är en robot. Typ fyll i bokstäverna du ser i bilden här ovan och sånt där. Really Simple Captcha kan vara bra om du trots akismet drabbas av mycket spambottar inne på din sida. Sociala nätverk, ja, naturligtvis vill vi såklart ha bryggan mellan sajten och sociala nätverk som Twitter och Facebook, såklart vill vi ha det. Det finns jättemånga pluggar som hanterar bryggan mellan bloggen eller sajten, vad det nu kan vara, och till exempel Facebook. Pluggen Livestream till exempel kan då samla in från lite olika ställen. Framförallt är det väl Twitter-strömmar som den kan följa. Twitter Tools är ett väldigt bra verktyg också. Den är dessutom tvåvägs kompatibel, så att säga. Så om du twittrar om någonting så kommer det att publiceras på din blogg, och bloggar om någonting så publiceras det på din Twitterström också. Vad det gäller Facebook så är det väl kanske framförallt Facebook Connect som du är intresserad av. Facebook Connect länkar ihop din Facebook-profil och din bloggande på ett riktigt härligt sätt. Så Facebook Connect är jättebra att använda sig av. Det är med Facebook Connect som du kan få den här gilla-knappen och så vidare på dina blogginlägg, som då skickas till Facebook så att de syns där också. För att dra det ytterligare ett snäpp så har vi en plugin som heter Wordbook. Wordbook funkar på det sättet att varje gång du
bloggar om någonting, varje gång du skriver en post i din WordPress-drivna blogg eller hemsida, så kommer även den posten att publiceras via ditt Facebook-konto. Så det kan också vara ett jättebra sätt att dra besökare till din hemsida. Facebook, som sagt, är ju väldigt, väldigt utbrett, och med hjälp av Facebook så kan du då få folk att upptäcka, så att säga, din sajt på ett ganska trevligt sätt. Så, det där var en hel del pluggar att kanske eventuellt kika vidare på. Jag hoppas att ni hittade någonting där som kanske kan ha varit av intresse. Och det där får då avrunda dagens pass, och jag hoppas ni hade det trevligt och lärde er en del även idag. Tack för mig!